4 kvar utav den också. Tror jag använde upp alla mina... Men ofta är stor grann då. Tror jag använde upp mina... Shotgun-skott. Ja, nu. Okej. Power-up ska vara här i alla fall. Är det ens säkert att... Nej. Okej. Okay. Mm. Jag hoppas verkligen att det... Ska se. Läser in. Okej. Okay. Vi läser in. Och läser in. Och läser in. Kan vi höra åt vilket håll de är? Där är de nog inte. Bara en gissning. Nej. Det är en massa sådana. Ja, det var ju coolt. Nice, den tog bort en sån. Vad är det andra som skjuter? Förmodligen är det ju combines. Duktigt att jag gjorde så. Ha, nice. Ska se, kan man trycka på någonting här? Nej. Nice. Nice. Na. Wow, shit, man. Shit. Vad gör Alex här? Det skrämmer skiten i mig. There's a command center downstairs. I'm hoping to find information about generator locations. Okay. Ready? Let's go. Ja, om du flyttar på dig. Let's go. Bush, är det mer? Jag vill ha power-upsen. Oh, det var inte bra. Musen separ också. Underbart. Om ni inte aktar på er så kan jag inte hjälpa er heller. Tänk på det. Svin. Då ska vi se. HP. Shit vad jag blir skadad. Oj, jag har inte kört det här stället alltså. Jag brukar köra typ till Ravenholm. Och lite efteråt eftersom jag gillar Ravenholm. Hihi. Fast det förklarar ju varför jag är aningen sämre på rösten utav igen. Okej, bra. Den hade vi ju nästan ingen ammunition kvar med. Varför de inte dör? Wow. Han gör ingenting, varför gör han inte det? Hehe. There's a generator in the square outside. We're trying to disable as many as we can to loosen the combine's grip on this sector. Okay. It'll take me a few minutes to expose the core. Yeah. Then I'll need you to hit it with a burst from the gravity gun. In the meantime, watch my back. Let me get out of your way. Jag kan försöka. Let's go. Oh, nice. Burst me gravity gun. Där dem. Okej. Wow. This shouldn't take too long. Nej, hoppas jag inte heller.
Nice. Ytterst lägger ut sådana här. Akta er, svin. Två för nära varandra borde göra så att de spränger varandra, vilket inte är för effektivt. Där hade vi en till. Där är de. Där uppe. Take that. Nice power ups. Power ups. Ba-da-ba-da-ba. Kommer ju förmodligen behöva det, just det. Vi ser, har vi några sådana? Oops. Det var inte så aimat direkt. Lägg av. Men så flyttas den på. Jag fick jag, men det var ju tur. Bla bla bla, while we load. Kom. Jag behöver också reloada. Jag behöver nytt skott. Allt jag behöver. Shit, den kommer mycket längre fram. Men hallå, det hjälper inte att jag suger. Har vi inte granater? Jo. HP. Okej. Ursäkta, jag ser knappt någonting. Lite fokuserad bara. Wow! Gravity gun. Wow. Shit. Nej, men hallå. Okej. Okay. Ja, jo. Lätt för dig att säga. Det kom några combines. Ja, det är en vita combine. Som är ännu svårare. Ja, bara köra på igen. Inner shields are coming down.
vad gör du här? Duktig jag är. Ut med den. Men... Ja. Idiot jag är. Men shit. Inner shields are coming down. Depleted. Reloada åtminstone då. Tack. Det här går inte för bra. Eller för och för bra. Det går inte bra alls. Det är stor skillnad. Musen separ, tack för den. Behövdes fix. Ja, lätt för dig att säga. Ah! Hon kommer dö. Okej. Ja, oh, din farsa. Nu ska jag döda alla dem då. Tja! Okej, jag måste få dö på dem fort. Ja, bra. Jag har inget. Ingen ammunition någonstans. Ja, den var ju jävla bra. Ursäkta, jag svär. Blir bara arg att det är dålig. Avlid. Du kan använda gravity gunnen. Så. That's opening the gate. Ja, men... Ah! Tar allt mitt HP! Akta för fan. Okay. Barney should be on the far side of that canal. Holy Kravitz. Se om du kan hitta lite HP också. Jaha, måste jag vänta här? Jag är inte bekväm med att ha inget HP alls. Yay. Okej. Får jag hoppa ner här ens? Wait for me here. Du kommer hit med HP. Vadå vänta? Ska jag inte behöva vänta? Ja. Bra, precis när jag... Ja. Vadå no? Kommer det någon att skjuta mig när jag skjuter dem? La la la, gargarar här, ja. Du. Ja, de kommer in därifrån. Shit, de måste skynda. Läser in. Kom igen. Var det HP där? Nej. Läser in. Åh. Ursäkta. Mycket fail dessutom. Ja. Vill ni ha det gjort bättre så får ni gärna göra det själva, för att jag kan nog inte göra det så mycket bättre. Jo, det går alla. Men hallå.
Moment. Lol. Dåligt. Ah, ja. Så, nu kör vi på riktigt här. Ja, oh, yay. Mysen, hajar, bra, underbart. Vad är det som fattades? Ska vi se. HP hade inte suttit fel ändå. Bara slösa hur mycket ammunition som helst. Tycker jag vi gör bra i. Flytta på er. Jag kan inte ta fram gravity gunnen hela tiden. Det är som att ta fram crowbaren. Det blir jobbigt om man är stressad. Ska vi se. Men hallå, kan du gå på sidan eller? Ska du... Aha, så. Ska vi se här. Hej. Jag trodde jag hade kofoten framme. Får jag ta fram den och ha den hela tiden. Verkar det som... Finns inga power-ups? Nej. Nice. Då ska vi se. Yippie, ännu fler. Kommer de hit någon gång? Det är min fråga. Avlid. Så. Finns det ingen power-up? Jag har ju inget HP. Där fanns någonting. Lite HP var det i alla fall. Men vi hör andra otäckheter. Som känns som att det bara innebär skada. Taken. Typ. Här hade vi lite power-ups. Gött. Vi har nästan inget skott kvar på den här. Okej, de håller på och skjuter. Jag önskar att de sköt på dem där bara, men nej, nej, nej. De var tvungna att skjuta mig också. Så de skjuter ju på dem också. Vänta tills han kollar hit i så fall. Okej. Se till när han är avliv. Ja, har avlidit. Jej, det kommer fler. Hej, headcrab. Det här var ju bra. Ska vi se. Komma ner här. Tack. HP gärna. Kanske jag har hyfsat med HP. Men ändå. Jag vill ju komma upp dit. Där fanns det ju... Där fanns det ju... En power-up. Oh. Nice. Ska vi se. Spring, spring, spring.
Så det är till och med en sån liten krabat tar typ 10 skott plus. Känns så där va. Så. Nice. Oh, jag hör en sån där.